det är måndag. Det är dags för Parapeppgympa. Jag heter Johanna. Eva. Henrik. Och Parapepp, det är digital träning för att inspirera och motivera fler att kunna träna. Antingen live med oss nu, men har ni inte möjlighet att följa med oss live så kommer den här videon att sparas ner så ni kan kika på den och träna då i efterhand. Vi kör igång, är ni redo? Jag hoppas ni är redo. Då kör vi. Vi börjar med gå på stället. Och ni får jättegärna dela det här klippet så att fler får reda på att det här finns. Snyggt. Så gå på stället. Jobba med armarna längs sidan. Snyggt. Vi fortsätter gå med benen och så ger vi oss en kram. Och så ner med armarna. Och en kram. Och ner. Och ner. Snyggt. Ge varandra en härlig måndagskram. Och ner med armarna. Kram. Och ner. Snyggt. Och kommentera gärna om ni hakar på oss. Ni är så roliga där. Lite till, kram och ner. En kram och ner. Snyggt! Vi stannar till där. Händerna i höften. Sträcker vi in sidan så vi lutar lite åt sidan. Snyggt! Och så byter vi sida. Det räcker ut. Rörlighet. Nej, bra. Byter sida. Känner ni att det tar, Eva och Henke? Ja. Man vet att man lever. Och vi kör ju parapeppgympa just nu. Digital träning. För att fler kunna träna i dessa tider. Tillsammans. Så kommentera gärna om ni hakar på oss. Och kan ni inte träna live med oss just nu. Så spara den här videon ner. Så ni kan träna i efterhand. Ni får jättegärna dela den här videon så att fler vet att vi kör. Snyggt! Vi kommer upp, händerna fortfarande på höften. Och så jobbar vi en rund cirkel med höften. Rita så stor cirkel vi bara kan. Tänk att det har varit en rockring. Snyggt! Det är bra, vi byter håll, andra hållet. Lika stor, fin cirkel. Bra, gå igång höfterna nu på måndags eftermiddag. Snyggt, vi ska ju favorita, vi ska twista, dansa lite. Så snygga för dansmos med oss. Hej, bra Eva. Har du några snygga mos, Henke? Snyggt. Ta upp pulsen. Hej, bra jobbat. Kom igen. Snyggt. Vi stannar till. Så ska vi böja på överkroppen, rakt framåt, raka ben, så tar vi på baksida. Så vi böjer oss framåt, bak med rumpan, snyggt. Och vi kör parapeppgympa just nu. Digital träning. Inspirera och motivera. Fler kommer igång med träning och vi kan träna tillsammans. Kan ni inte köra live med oss just nu? Så kommer den här videon att sparas ner så ni kan kika på den i efterhand. Snyggt. Några till. Hur många har vi med oss live? 16 stycken är med oss live och gör. Härligt.
Snyggt! Vi ska spela lite piano. Så vi spelar piano så vrider vi på överkroppen. Kan du följa fingrarna med blicken och så vrider vi oss. Jättegärna, kommentera. Ni som följer oss. Snyggt. Snyggt! Vi stannar upp. Tar vi ena armen över huvudet. Och så tillbaka. Och så spänner vi våra arm. Snyggt! Så byter vi arm över huvudet. Sträcker. Och så spänner vi. Så stark där. Andra armen. Nej, bra. Och så spänner vi. Snyggt! Härligt att få flexa musklerna. Måndags eftermiddag. Snyggt! Andra sidan. Sträck. Ja, spänn. Bra. Spänn. Andra sidan. Ja, så spänn. Snyggt. Ja, så spänn. En gång till. Ja, vi spänner. Snyggt. Vi twistar. Dansa in måndag. Det är bra. Kika på. Vi håller på med paraplegympa, digital träning. Vi ska träna. Det är så viktigt att träna. Man mår ju så bra utav, eller hur? Ja. Snyggt, vi stannar till. Nu ska vi sparka oss i rumpan. In fot i taget. Vi kommer hålla på i cirka 20 minuter. Men nästan halvvägs. Snyggt, lägg till en klapp så var det igång. Rumpa mot. Foten mot rumpan så klappar vi. Snyggt. Nu har vi måndagsfeeling, kom igen. Snyggt. Och här till. Snyggt. Är ni varma? Ja. Härligt. Då ska vi gå på nästa. Då ska vi sätta oss ner på golvet. Och så ställer vi oss upp. Då har vi styrketräning. Och så ska vi ner igen. Och så ska vi upp igen. Och så går vi ner igen. Och så ska vi upp igen. Och så ner. Och så upp. Och en sista gång. Och så upp igen. Snyggt. Då ska vi boxas. Åt sidan. Snyggt. En arm i taget. Höger och vänster. Höger och vänster. Bra. Vi kör paraplegympa just nu. Digital träning. Inspirera, motivera. Fler ska träna i dessa tider. Kan vi inte köra live med oss just nu så kommer den här videon att sparas ner så ni kan se den i efterhand. Det är så viktigt. Man mår så bra av träning. Bra, vi ökar på lite snabbare. Om man vill kan man hoppa lite åt sidan. Eller så står man bara kvar. Snyggt! Bam, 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 bam. Snyggt! Det är bra! Upplåset, eller hur? Ja. Bra, vi stannar till. Då ska vi som gjorde förra veckan. Vi tar ena handen på insida fot. Och så vi andra handen på andra foten. Snyggt! Bra jobbat! Vi har 20 stycken live med oss. Hoppas ni hakar på. Kommentera gärna. Var som befinner er i Sverige. Snyggt. Vi stannar till.
har vi. En arm i taget. Snyggt jobbat. Vänster. Snyggt. Det är bra. Och så ökar vi på lite snabbare. Bam, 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 bam. Det är bra. Snyggt. Då ska vi sätta oss på golvet igen. Sista, fem. På det här blocket. Och så ställer vi oss upp. Och så ner på golvet. Och så ställer vi oss upp. Och så ner igen. Och så ner igen. Så det var nummer 4 om jag räknat rätt. Ja. Ja, du var alltid cool, Eva. Ja. Och så sista gången, ner på golvet. Och så ställer vi oss upp. Snyggt! Nu har vi sista blocket, lite balans och puls. Så vi ska tänka att vi är Superman. Sitter ut dina armar, lyfter på ena benet. Tänk att vi svävar i luften. Att vi flyger. Och så byter vi. Stå så länge vi bara kan. Snyggt! Och vi byter sida. Och så att vi flyger i luften. Räddar människor. Och så byter vi. Snyggt! En gång till på varje sida. Och så byter vi sida. Snyggt! Då ska vi åka lite skidor. Få pulsen lite grann. Snyggt! Vi får mina öron, men vi fortsätter. Få upp pulsen. Ska jag vara så loppsmålare? Ja! Se målportalen. Vi äger på lite snabbare. Snyggt! Snyggt, vi stannar till. Vi kör lite balans igen. Lyft upp ena benet. Rakt upp. Du står så länge som du bara kan. Balans är alltid bra att träna på. Snyggt. Vi byter ben. Ja, och så byter vi ben. Andra benet. Låt oss ha ett ben som är lite lättare än andra. Snyggt. Och vi byter. En gång till på vardera ben. Lyfter upp. Snyggt! Och sista. 30 kronor varje med oss just nu. Vi ska hoppa ut och in. Vi kör upp parapet impa på fullt ös just nu. Digital träning. Och fin att röra på sig. Live med oss. Eller så kan ni kolla på videon efter. Snyggt! Jag ökar på lite snabbare! Kom igen! Ett bra! Snyggt! Vi stannar till! Kör sista balansen! Ska vi lyfta på ena benet? Och om vi vill, prova blunda! Annars håller man ögonen öppna. Om det känns bättre. Snyggt, vi byter ben. Har ni ett tips på hur man kan träna balans hemma, Eva Länge? Ta fram tandborsten. Ja. Gör man borstar tänderna. Ja, exakt. Borstar tänderna gör man ju varje dag. Vi byter ben. Bra, vi byter ben. Så ni får jättegärna dela den här videon så att den ser brist och fler människor får tillgång till den. Och vet om vi kör parapepgympa klockan 4 på måndagar. Och vi byter. Och vi byter en sista gång. Snyggt! Då ska vi twista, det sista vi gör. Så vi dansar in den här måndagen. Man får dansa hur man vill. Så länge man skakar. Rör på sig. I sina snyggaste dansmos.
lite av den. Hon är ju körd, inte snabbare sist på ryggen. Kom igen, skaka dig runt. Öppna mig kran. Så. Då är vi klar. Ja. För idag. Är vi svettiga? Jag är också supersvettig. För det här var parapepgympa. Digital träning som vi kör varje måndag klockan 4. Så jag heter Anna. Eva. Och vi syns nästa vecka klockan 4 på måndag. That's correct.